har dörren stängd, Bosse? Nej, inte den här. Den där? Nej. Det blir så jävla varmt, va? Ja, det är ingen som sitter där ute i alla fall. Nej. Domaren i efternamn som inte heter Begin Nisic. Sådana domarna är inte i hockeyn, kan jag säga. Sändningen presenteras av nummer 8, Louise Noaksson. Mycket välkomna ska ni vara. Vi ska idag följa matchen Alvik EOS i Svenska Basketligan dam. Den spelas i Åkeshovshallen mellan två lag, där ena, alltså hemmalaget Alvik, har haft det lite besvärligt på senare tid och bland annat förlorat de båda senaste hemmamatcherna. Och ett lag, alltså EOS, som är inne i en riktigt fin trend. 4 vinster på de senaste 5 och 6 på de senaste 8 har det blivit för Lundalaget. I torsdags spelades seriefinalen mellan Atrium Basket och Luleå. Den vann ju då hemmalaget, som har tagit ett visst grepp om tabellen på det sättet. Idag genomför vi 2 matcher. Vid sidan av våran möts också Tälje Vätterbygden. Matchen går samtidigt med våran. Tabelläget som vi har det. A3 är ensam alltså om att ha en nolla i förlustkolumnen. Våra lag, Alvik och EOS, alltså 3 och 5 med 10 respektive 8 vinster. Och båda har ju spelat 13 matcher av de 20 som ska genomföras i grundserien. Hemmalaget Alvik är lite vinklippt idag. Där saknas några spelare. Ilaria Sanoni är fortsatt borta ytterligare några veckor på grund av sin höftskada. Helen Hegerstrand gjorde illa sig mot Mark senast och beräknas missa matcherna den närmaste månaden. Dessutom saknas unga talangen Tova Sabel, som han har släppt iväg bort till Baltikum där hon spelar Able, turneringen Able med Alviks U19-lag. Men Janelle McCarville är med. Hon saknades ju bland annat sist mot Mark då Alvik vann borta med 89-80. Vår profil i hemmalaget idag är Anna Lundqvist, nummer 17. Anna, 23 år i år, stora syster till Klara som spelar i Tälje. Det är en viktig kugge i Alvik. Hon gör ett gediget jobb. En riktigt bra 3-poängsskytt med sina 40% bakom linjen. Men känslan är att hon har ännu mer att ge. Har en klar potential att förbättra sina och Alviks siffror. Kanske genom att vara lite mer självisk och ta för sig. Anna Lundqvist, nummer 17 alltså, profil i hemmalaget idag. Bortalaget
saknar egentligen inga spelare, men har ju nyligen tappat danskan Simona Bartkova som flyttat till Tallinn för att fortsätta sina akademiska studier, eller sin akademiska karriär snarare, inom mikrobiologi. Det är sånt som Bartkova sysslar med. Där har vi i bortalaget alltså valt Dubravka Dasic som dagens profil. Mycket av EU:s spel kring cirkulerar kring den stora italienskan som också har kroatisk pass. Och det gör det både i anfall och försvar med sina 201 centimeter, sin erfarenhet, sitt fina spelsinne, och hon är en enorm tillgång för sitt lag. Dubravka Dasic alltså, nummer 7. Här har vi de två domarna. Till vänster Daniel Tiberg, kommer från Södertälje. Första domare idag. Han ska officiera den här matchen tillsammans med Hamadi Nefati som vi har i bild just nu, som kommer från Norrköping. Ja. Ska spelarna kliva ut på plan. Det ska bli intressant att se vad vi får för match idag. En intressant sak blir förstås matchupen mellan de som står där, nummer 44 i Alvik, och våran profil i EOS, Dubravka Dasic. Två liknande spelartyper, dominanta på många sätt i sina lag. Väldigt fina siffror, båda två, bra spelsinne, riktigt bra passare båda dem. Det är ju inte alla lag som kan matcha upp de här två, men när de möts så är det ju en ganska given matchup. Möjligtvis är McCarvey lite kvickare i fötterna än Dasic. Det är väl en klar fördel som amerikanskan har. En oerhört rutinerade McCarvey. WNBA-mästare och annat som hon är, har spelat i stora klubbar i Europa, har haft en enastående karriär. Inga större skrällar i första femmorna. Stan Julin, Elin Ljunggren, McCarvey och så vår profil Anna Lundqvist, när vi fått dem spela för Alvik inledningsvis. EOS ställer upp med Dasic, Kajsa Lundahl till vänster, Louise Novaksson där borta nummer 8, Lea Skott här nummer 12 och sen danskan Ida Tryggedsson. Det dröjer inte många sekunder för en General McCarvey springer i den första poängen. Scott släpper in bollen till Dasic som går upp mot McCarvey. Resulterar inte. EOS vill ha bollen och får det också. Tryggesson med bollen till Lundahl. Scott. Lite stillastående här i EOS när Scott väljer att ta ett skott. Var inte alls med på den passningen från Dasic, som var riktigt bra för övrigt. Och den är inte Ljunggren för Alvik istället. Den bränner hon, Elin. Noaksson, som har haft en riktigt bra säsong. Lundahl går runt korgen. Missar tyvärr en lång passning från McCarvey till Paula Julin. Och så har vi en ny miss. Aj, aj, och en liten smäll i huvudet får hon Paula Julin. Inget att bekymra sig om. Tryggelsson spelar in bollen för EOS och Lea Skott för upp den. Båda lagen i man-man inledningsvis. Noaksson.
försöker hitta ett utrymme som egentligen inte finns. Blir på den tryckade där med Carvel. När Stan kommer upp med bollen. Försöker spela tillbaks den till McCarville, men då tar den på ett EOS ben och går ut. Alltså inkast för Alvik. McCarville till Stan. Anna Lundqvist släpper till Julin. Inte det, eller den passningen hittar till sin mottagare. Ja, skulle EOS vinna idag så hettar det till riktigt ordentligt i tabellen strax bakom topplagen. För Alvik är i dagsläget bara 2 segrar före Norrköping och EOS. Skulle EOS vinna både dagens match och nästa vecka mot Norrköping så kan till och med tredjeplatsen vara inom räckhåll. I alla fall vad man siktar på lite grann i Lund, vet jag. Ja, 2 poäng än så länge bara gjorda. När ändå Anna Lundqvist gör en fin move där runt korgen och lägger i 2 nya poäng för Alvik som nu har 4-0. Ja, Alvik, för det är en viktig match för dem också idag naturligtvis. Behöver komma in och fortsätta i vinnarspåret. Och inte minst hemma, vinna hemma. Vilket man inte gjort på nästan 2 månader. Skott missar. När Julin släpper till McCarville. Stern. Noaksson jobbar sig över screenen. Skott. Var inte riktigt med. I den situationen i försvaret. Inga poängen nu för EOS som sagt. Kevin Taylor och Lundgren, coachen där nere som ser i bild, gestikulerar lite vilt. Annars en ganska lugn kille. Lundahl som inte har världens bästa skott och ska inte skjuta därifrån naturligtvis. Gör inte det heller, passar till skott som bränner. Ytterligare ett skott. Ja, då tar Kevin Taylor och Lundgren. Time out förstås. Vi ska ta och titta på det här spelet när General McCarville sätter screenen för hon sätter på åt Anna Stern på Noaksson. Så tittar vi på nummer 12 där Lea Scott bakom som håller alltså McCarville just i det tillfället. Då kommer screenen och sen så gör varken skott från eller till där. Hon gör någon form av soft hedge kallar vi det där. Där hon försöker liksom bara hjälpa till och sträcka fram armen mot Anna Stern. Men det blir halvhjärtat av det hela. McCarville kan gå på korgen. Och det uppfattar ju naturligtvis Stern direkt som en smart spelare. Och lägger i 2 poäng. –6-0 har vi till Alvik. McCarville har bollen i low post mot Dasic. Lämnar över till Stan. Tillbaka till McCarville. Ja, dit ut går ju inte Dasic för att försvara på McCarville. Kommer nog att bli många sådana skottlägen för amerikanskan som där petar till bollen. Tar den helt enkelt från Dasic. Stan in till Ljunggren. Som blir avblåst för stegfel. Domarna anser att det är stegfel, säger spiken. Ja. Den själva. Tryggelsson i alla fall till Dasic. Lundahl. Knovaksson. Fortfarande inga poäng för EOS och där väljer Dasic att skjuta, missar den också. Det var en förfärlig måltorka idag i Lundalaget. Än så länge i alla fall. Ljunggren
Lundahl spelar bra försvar på henne. McCarville väljer att skjuta. Där returen. Vi ser om vi får första poängen nu från Lund när Scott tar sig in, vänder ut igen. Lundahl, Dasic från halvdistans. Den där skotten brukar hon ju ofta sätta. Dubravka. Jaha, då har det värsta i alla fall släppt då. Halva perioden tog det innan Eos lyckades peta i sina första poäng. Men där kom de. 6-2. Ingen hög produktion överhuvudtaget än så länge. Ida Tryggesson ropar ut ett spel. Kajsa Lundahl sätter screen för skott. Så hittar man henne också där under korgen. Tillbaka till Lundahl som nu är vidöppen och naturligtvis tar det skottet då. Det fortsätter att spöka med skyttet. Anna Lundqvist missar hon också. Mycket missar. Inget stabilt spel ännu från något håll. De har väl studerat varandra noggrant och försöker ta bort sina options från varandra. Alltså möjligheterna till de lägen som de verkligen är ute efter. Stern. Lundqvist i Ljunggren. Ett EOS försvar ur balans och ur position igen. 8-2. Noaksson med bollen. Ja, Ljunggren tar ju några steg ifrån Kajsa Lundahl i det läget. För att stanna närmare korgen bjuder Lundahl att skjuta, vilket hon naturligtvis inte vill. Skickar vi in Wendela Jinell för EOS. Och så har Amanda Tivenius nummer 7 kommit in för Alvik. Tryggesson som fått en ganska hård uppvaktning. Lundahl igen. Scott jobbar på returen men kommer inte åt den. Anders Tivenius släpper till Anna Stern. Kommer en dubbling av Lundahl men får iväg bollen till Tivenius ändå. In till Julin. Och Ljunggren. Bra fångat av Anna Lundqvist. Men här förstås. Han sätter sin och Alviks och matchens första trea. McCarville är inte på banan. Då kan Dasic härja ganska vilt under korgarna. Om hon tar för sig. Och där tog hon mycket riktigt en offensiv retur. La i den med någon form av underhandsskott. Bra uppfattat av Lundahl. Som springer i en layup. Vi har 11-6 för Alvik i detta nu. Med 2,5 minut kvar av den första kvarten. Rörelse på bollen från Alviks sidan. Ligger, jag spelar lite här och var nu men alla är på benen. Tryggesson kommer upp med den. Ett samlat Alviks försvar. Ja, man spelar ju i Alviks läget väldigt mycket på att ta bort de bästa skyttarna i laget. Det vill säga Noaksson och Tryggesson. Frågan för lagen är ju ofta som möter är att säga att hur ska man lägga upp det? Några väljer att koncentrera sig på att försöka neutralisera Dasic så gott det går. Förhindra passningarna in till henne. Försöka dubbla kanske så att hon inte kan
slå de här assisterna som hon brukar göra. Andra koncentrerar sig mera på Trygghedsson och Noaksson. Och resonerar ungefär som att ja, vi ger hennes skott. Backar in på henne, ger henne skotten. Hon kanske gör 20-25 poäng. Men det är viktigare för oss att hålla Trygghedsson nere på så låga siffror som möjligt. Och likadant med Noaksson. Ja, Alviks säsong så här långt, den började riktigt bra. De vann 9 raka innan det blev 3 rejäla förluster mot turordning A3, Luleå och Norrköping. Möjligen har det fått Brommalaget lite grann att tappa självförtroendet. Man vann ju visserligen borta mot Mark förra helgen, men inte några, med några stora siffror, 9 poäng. Ljunggren gjorde en fin match på sin gamla hemmaplan, 25 poäng, 12 returer. Och det har väl varit från och till från Alvik spelmässigt. Ett skäl är att Janne McCarver bara spelat drygt hälften av matcherna. Och det är bara att konstatera att Alvik är ett lag med en och ett annat utan. Och enligt coach Ioannidis i Alvik så har ju Alvik tappat en del av balansen på grund av alla skadebekymmer som han haft och fortfarande har. För att behålla kontinuiteten och rytmen i uppställning och spel är ju naturligtvis väldigt viktigt. Nu är vi igång igen efter timeouten. Martina Stålvant nummer 89 har kommit in. Ljunggren har bollen. Skott ligger på Stålvant. Som inte ska få utrymme att skjuta hon heller. Alla Julin. Som har dras med vissa benhinneproblem. Och har väl inte riktigt varit så bass som vi har kunnat anledning att förvänta av Julin den här säsongen. Det är ju Sofie Jönkland som försöker sig på ett skott där i ett öppet läge. Missar. Stern upp med bollen och ja, vi spelar alltså med båda sina guards. Point guards kan vi säga. Stern och Stålvant. Läser spelet bra där. Stern attackerar när det var läge att göra det. 2 poäng av henne. Och 13-8. Björn Krantz igen. Nu tar hon inte skottet. Skott. Snurrar. Vill ha foul. Får inte det. Ja, det är försvarens match så här långt. Lagen får ju inte riktigt ta de lägen de är ute efter. Tibenius går upp mot Asic. Ska han naturligtvis inte göra i det läget. Den bollen far all världens väg. Och på väg ut ur hallen när Ljungkrantz försöker hitta sin lagkompis. Sista sekunderna av första kvarten och den ramlar faktiskt i från Martina Stålvant som ser väldigt nöjd ut och det är klart det ska hon ju vara. En 3 skickar hon i mer eller mindre från höften där i den allra sista sekunden. Så här såg det ut. Det var ju inte ett skott direkt i balans men ibland resulterar ju de här sista desperata skotten. Hon hoppar åt vänster Stålvant där när hon skjuter, men 3 poäng, icke desto mindre. Hörrni, EOS då, deras säsong, de har gått lite motsatt väg och kommit in i en bra trend på senaste tiden. Med bland annat 2 vinster över Högsbo och en mot Tälje den senaste tiden. Har ju onekligen spelat bättre och bättre. De gör ett smart och tufft jobb i bland annat försvaret. Släpper in bara 67 poäng, vilket är näst minst i hela ligan.
efter A3. Alvik släpper ju för den delen inte in särskilt mycket mer 68, men under 70 snitt är bra. Men framförallt kan man ju säga att att EOS tjejerna har lärt sig att spela med den stora Dubravka Dasic, som är en ovanlig spelartyp i den här ligan. Det såg lite knöligt ut i höstas, men de har verkligen lärt sig att använda henne och även förstå henne. Skott. Går en mot Ljunggren. Bra med vänsterhanden där. Och så är de inte alls med på noterna, EOS-spelarna, och det där ska ju väl naturligtvis inte hända. Att man efter mål får ett fast break mitt i ansiktet och två poäng i baken. Dasic sätter screen för skott. Tillbaks in till Dasic. Så kommer en sån här underhandare igen. Och två poäng för Dasic. Där har vi två poäng och en bonuskast för Dubravka Dasic. Efter det att nummer 8 i Alvik hos oss en foul. Det är Paula Julin, hennes första. Ett kast för Dubravka Dasic. Från 11. Spelarna plockar upp högt genom Genell och nummer 17 Ljungkran som spelar på Paula Julin. Ljunggren för 3. Ljunggren sätter den. Byter för Ljungkrans. Kommer då Kajsa Lundahl igen. Tove Hultin ska in. Ska Noaksson också. Där sitter på sig en liten paus. Istället kommer McCarville in för Alvik. När Stålvans ska spela in den för sitt lag. Gör det till Ljunggren. Ljunggren får iväg bollen och så en nytt trepoängsförsök av Anna Lundqvist. Bollen räddas kvar. Stern. Ny tre av Ljunggren. Bra skytt av Elin Ljunggren. Som är med förstås i den bruttotrupp som är uttagen inför EM-spelet i sommar. Det är ju en stor trupp. Där består av 30 spelare. Jag vet inte exakt alla som är med, men ja, jag har ju inte fått någon bekräftelse på att Ljunggren är med, men det kan man nog lugnt utgå ifrån att hon är. McCarville. Och det där är ju inte vad det oss behöver. Det vill säga Martina Strålvand får skjuta i det där skottet. Blir faulad av Noaksson som är lite sen in i situationen. Och det betyder ju att Strålvand får ett bonuskast också. Ska ta och titta på det. Passningen kommer från Ljunggren. Försvarare Noaksson är långt under korgen i det här läget. Redo att hjälpa till om någonting skulle hända på andra sidan med McCarville. Men Stålvand breddar spelet fint på vänstersidan. Hon är utom bild när vi startar det här, men Ljunggren ser ju att hon står helt öppen där. Och så springer Noaksson ut. Springer på Stålvand. Och en ny trea från Alvikslägret. Och ett bonuskast. Alvik har så här långt skjutit i 5 av sina 9 treor. Riktigt bra siffror det. EOS har kommit till skott 3 gånger. Ida Tryggelsson har missat 2 och Ljunggren 1. Alltså 0 i den kolumnen för bortalaget EOS än så länge. Louise Noaksson, hennes
Så vips. Står det 27-13. Efter de sekvenserna om Martina Stålvant gör inga misstag med sitt bonuskast. Kajsa Lundahl kommer upp med bollen. Den går över till Tryggedsson. Och den Vaxson ser ut som om hon vill ha bollen och får den mycket riktigt. Ja, Lundahl. Skott. Tar sig in till korgen. Skott gör det bra. Det är den där typen av aktioner som jag tycker att Lea Skott ska ägna sig mera åt. Bra av Matt Carville där. Som får Lea Skott försöker fronta henne, men det går inte så bra. I det läget utnyttjar ju McCarville direkt. Bra brutet av Anna Lundqvist. Stålvant. Det är av Anna Lundqvist. Lite dålig sträckning i releasen på det skottet. Skott. Möter motstånd i form av Ljunggren. Tvingas ta tillbaka bollen. Inget vidare självförtroende där av Kajsa Lundahl i den situationen. Han måste gå lite hårdare in i den situationen. En större självförtroende. Men hon är ju ingen stor scorer och det är lite synd. Breddar han spelet fint igen. Albi. Screen av Ljunggren på Stern som väljer att attackera i det läget, får faulen med sig. Men inga kast den här gången, inkast från sidan. Hultin med faulen och sitter ställningen 30-15 till Alvik. När vi har 6 minuter kvar, nästan 7 av den andra kvarten. McCarville mot Dasic. Fin attack av Anna Lundqvist. Novaksson. Dasic släpper fint till det som har kommit in. Det är ju Dorva Felicia, den unga 19-åringen i EOS. Martina Stålvant. Ja, bra skytte av Stålvant. Uppe på 9 poäng i matchen. Robby Dorva som lämnar över till Novaksson. Dasic tillbaka till Novaksson. Spelarna hjälper varandra bra. Lundahl skjuter. Nissar jobbar i alla fall på returen. Kommer ner lite olyckligt ser det ut som. Vi har en foul på nummer 44 i Alvik, Janelle McCarville. Var McCarville får foulen. Här ska vi se den situation som var tidigare vid andra ändan av planen. En stund sen när Ljunggren skjuter sin trea. Bra rörelse på bollen av Alvik. Novaksson mot McCarville. Dasic får helt plötsligt stå fri när McCarville har lämnat henne. Och hon sätter den och nu rusar hon tillbaka för att det inte ska bli någon sån här överraskning i baken. McCarville sätter skrin på Novaksson. Det var ingen vidare kvalitet på den. Novaksson var med på noterna. Stålvant. Försöker trycka ihop det i försvaret i oss och lyckas väl med det. Stålvant missar den här gången. Novaksson. Högersidan. Tittar efter Dasic. Får inte bollen. Nu står det still. Goda råd är dyra. Lundahl måste till slut skjuta. Och den här gången sätter hon den minsann, Kajsa Lundahl. Bra!
Han vill ta timeout i ställningen 34-15. Det var en trea, ja. Mer poäng ska de ha i oss. Ja, 19. Det är lite dålig synk mellan de här livestatsen och det vi har på tavlan. Men 19. Och det var inte så konstigt därför att jag sitter och tittar på livestatsen och mitt internet har ju gått ner. Ja, beklagar det. Vi får försöka fixa det på något sätt. Ja, hej, Anna Lundqvist. Anna Lundqvist, profilen i Alvik. Jag spelar i Alvik på elit eller i seniorlaget sedan 2012. Först två år i ettan och sen ytterligare två år i ligan. Sen lämnade hon för college. Gick ju ett par år på Siena som ligger i Albany i New York. Snittar inte så jättemycket, 5 poäng. Men var bäst i laget med 34-3 sista året, skickade hon i Anna Lundqvist. Så nu står längst ner till höger och väntar på bollen och den kommer också där. Ring ut den här gången för Lundqvist. Durva till Noaksson. Dasic som hittar Lundahl som i det läget lite onödigt sätter bollen i backen istället för att ta bollen till korgen. Ja, det är ofta lite otyg det där att man sätter ner bollen i backen och börjar dribbla istället för likadant där. Och så där igen. Det är någon reflex där som gör att man känner att de måste sätta den i golvet och börja studsa innan de skjuter. Och det är naturligtvis inte bra. Fint fick en rollspel där, men Ljunggren får inte i den. Stern får tillbaka bollen från Lundqvist. Resulterar inte. Ja, den trean från Hultin. Blev det inget av. Jag träffade vi bara luft. Alviks boll igen. Stär. Lundahl returen. Stern missade skott. Durva. Spelar runt väldigt mycket, Kevin Taylor och Lundgren. Inte mycket, men det gör han ju. Han är ju ett brett lag. Han ska naturligtvis göra det. Unga Durva måste ju få chansen i ligan. Även om det här inte var naturligtvis världens bästa inhopp. Men man måste få göra sina misstag. Nu får han i alla fall gå och sätta sig. Istället kommer en annan ung tjej, Emilie Ånäs in, nummer 13. Nu sprang igen från Åkersberga i Stockholmstrakten. Stålvant med bollen. Per Albig som har gjort det riktigt bra defensivt i den här matchen. Ljunggren trasslar in sig i Noakssons ben och jag tyckte nog att den tog på Noakssons ut en domarna berömde det annorlunda. Tiberg ler lite grann och verkar väldigt säker på sin sak. Och då gör de med domarna. Bedömningar kan man inte göra någonting åt i efterhand. Lönar sig inte ens att protestera mot sådana saker. Noaksson har Lundqvist i ansiktet. Dasic mot Ljunggren, den duellen vinner Ljunggren den här gången som har en bra position.
rutinerat av Lundqvist som vet att hon kommer att få kast med sig i det läget. Ljunggren lämnar över bollen till henne. Brevén sätter upp en skin för Noaksson. Hon rundar Noaksson, springer in och släpper naturligtvis bollen i det läget. För det kommer att ge två straffkast. Men det rent av har gått i också och blivit 2+1. Lundqvist sätter båda. Hon kommer upp i 9. Nästa skott. Delar ut den till Ånäs som inte heller hon lyckas få in sin 3. Ja. Det är klart att Alvik bjuder de här lite yngre och orutinerade tjejerna på de där skotten. Och de är ju inte tillräckligt vana ännu för att inte låta sig bjudas in till det. Det där är bättre lägen, även om Dasic missar den. Jag menar det, lite mer tålamod skulle man naturligtvis ha i EU-slaget och inte skjuta i första bästa läget. Även om det är frestande. Ånäs i alla fall ute där på stålvant. Så byter man. Ett skott hamnar på stålvant. Och vi får en offensiv foul. Och den är på nummer 7, Amanda Tibenius. Här, Paula Julin var det som fick det. Noaksson med bollen. 19 poäng bara producerat av EOS med mindre än en minut kvar av den första halvleken. Skott. Inte fullföljer attacken utan släpper ut till Noaksson. Tufft där mot just Tivenius. Bra försvarsinsats av Alvik idag. Riktigt bra. Och Hultin får faulen. Foul på nummer 10 i Geos. Tove Hultin, hennes andra foul. Lundqvist. Jajamän, våran profil sätter en ny 3. Bra företagsamt av Lundqvist idag. En överhuvudtaget gedigen insats av Alvik så här långt in i matchen i halvtid. När Ljunggren spelar över bollen till som skulle gå in till Dasic. –20 sekunder kvar och 20 poängs överläge för hemmalaget. Överraskande mycket med bra försvar har de tagit udden av bortalaget den här gången. Ånäs med bollen, trycker som lyckas rädda den kvar. Inte Dasic igen som inte hittar Janel där borta utan Lundqvist får fingrarna emellan och då har vi stålbant igen då med en 3 i den här absolut sista sekunden av den första halvleken. Så hon avslutar båda. Vi ser om det var en 2 eller 3 som stålbant fick i. Den här gången, här kommer hon. Ja, hon bedöms ha fötterna på fel sida om linjen. Men poäng är det. Och på det 19 slutar den här första halvleken som har bjudit på ett inspirerat Alvik. Gedigen försvarsinsats. Och om det fanns misstankar om att det fanns dåligt självförtroende i Alvik så har ju de sakerna eller tankarna skingrats riktigt ordentligt just nu. Riktigt bra gjort. Man har en hel del att snacka om i EOS-läget. Får inte ut tillräckligt av sitt spel.
offensivt och har heller inte lyckats stoppa Alviks offensiv som vi absolut inte kan klaga på i den här matchen. Ja, vi tar en liten paus och återkommer om ungefär 10 minuter när vi ska starta den andra halvleken då vi får se om EOS kan göra någonting åt den här saken. Tillsammans med en annan person som heter Malin Hand. Sändningen presenteras av Ullis, Lova och Anton. Och på läktaren har vi Kristoffer. En varm applåd! Och för er som inte känner till Blixtarna så är det ett lag för personer med intellektuell funktionsnedsättning. Och vi är väldigt glada över att vi har två lag faktiskt i klubben. Både för det här gänget som är 16 år och uppåt och sen ett juniorlag från den förra säsongen som är 16 år och neråt ungefär. Beroende på lite middagstider och annat. Och varför står vi här då? Jo, vi är stolta för att vi har fått ett aktivitetsbidrag från SJ. Så vi har fått en check på 10 000 kronor. Till att fler har möjlighet att följa med när vi åker och spelar matcher. För att många ungdomslag i klubben spelar ju matcher här i Stockholmsområdet var och varannan helg. Men vi åker alltid iväg över en helg, tre gånger per säsong ungefär. Till exempel nu senast var vi i Kina. Och då kostar det ganska mycket pengar att åka. Så det ska vi använda de här pengarna till och se till att så många som möjligt har möjlighet att hänga med. Ja, och då tänkte jag att jag ville fråga dig, Anton. Vill du berätta lite grann om helgen i Kina? Vad var roligast? Ja, det roligaste det var nog att få spela där och liksom bara hänga med de andra lagen. Ja. Det är kul att du säger just det med hänga med de andra lagen. För det är någonting som jag tycker är unikt och som alla vi här och ni här kan lära oss av. Att det är en väldigt fin gemenskap mellan spelarna i de olika lagen. Vi brukar åka, SJ är huvudsponsor, så vi brukar åka tillsammans på tåg dit. Och det är som att det är ett enda stort baskettåg. Där alla liksom känner varandra och skojar med varandra och ja, allt möjligt. Så det är väldigt fint. När vi spelar matcher så är det väldigt, väldigt mysig stämning, väldigt fin stämning. Och jag vill skicka med en uppmaning. Hej! Här har vi en annan coach, centralcoach, Jussan. Och Anton, var du där? Då coachar Centrals lag. En applåd för det! Jo, i maj i Fryshuset så spelar vi slutspel. Och då hoppas jag att alla kommer och kollar. Det är spännande och roligt. Och det går inte att vara arg när man är där, kan jag säga. Så kom och heja på oss! Tack så mycket! Stack us on you.
Underbart lag i växthuset som kommer vara domare. Men vi börjar nu helt enkelt säga. Lagen börjar komma in. Hörrni, ni med tennisbollar. Gå fram till kanten, för nu gäller det. Jag räknar ner när ni får börja kasta. Erik och Ebbe ut på plan här och sköt om det hela. Är ni beredda? För nu går tåget. Höll jag på att säga. Eller starten. Varsågod att börja kasta nu. Och vi andra kanske applåderar eller håsar upp tävlingen lite grann. Än så länge, där har vi en som är farlig. Oh. Där har vi en med röd text på som ligger bäst till. Erik och Ebbe, ni får vara noga här. Oh. Akta, där kommer den bakifrån. Oj, oj, oj. Det är ett fruktansvärt fint pris för vår kompis To Win. Det är en basketboll och en Alvik-tröja. Har vi någon kvar som inte har kastat? Har alla kastat sin tennisboll? Va? Ja, men kom igen nu då. Han har med sig två egna bollar som han tänkte... Nej. Tiden börjar rinna för vi har en basketmatch på gång här också. Ja, ska jag vänta till sist lite grann sådär. Jaha. Nej, det är inte plan. Okej, kör där då. Oj, lite nonchalant tyckte jag. Ja, där har vi det här bollkastet. Försökt om en sen. Erik och Ebbe plockar den vinnande bollen. Där har vi den. Kom med den bollen till mig. Ni andra kan plocka upp de andra bollarna. Det är jättefarligt att spela basket med tennisbollar på plats. Vad är det för nummer? Då kommer vi nu att utse... En vinnare, det är boll nummer 205. Namnet är Peter. Står inget efternamn. Peter, du som kastade boll nummer 205. Välkommen hit. Peter som kastade en tennisboll med nummer 205. Var är han? Nej, men det är ju farbror Kansi. Kom, kom. Jo, är det stora? Peter Kansi! Va? Det är ju egentligen en barn- och ungdomstävling det här, men du brukar aldrig ge dig riktigt i de här sammanhangen. Det är underbart. Ge en applåd för Peter Kansi, den gamle storkänten. Basketlegenden. Vad roligt. Ja, nej då. Grattis Peter! Det är möjligt att tröjan är lite liten. En applåd för Peter Kansi! Bra, nu blir det basket. I'm gonna go.
till andra halvan av den här fighten i damligan, basketligan dam. Sändningen presenteras av välkomna tillbaka till Åkeshovshallen där vi har lite överraskande stora siffror. 41-19 för hemmalaget Alvik mot EOS. Det är en match som har präglats av, tycker jag, ett stabilt spelande Alvik. Där vår profil Anna Lundqvist har varit poänglös med 12. Stålvant har gjort 11, Elin Ljunggren 10. Det var som om Anna Lundqvist hörsammade mina ord i början där om att vara lite mera företagsam. Men det som framförallt har avgjort, så här, i alla fall så här i halvtid, är att Alvik har lyckats släcka ner EOS två skyttar, Noaksson och inte minst Ida Tryggelsson, på ett riktigt ordentligt sätt. Båda är nollade poängmässigt och ingen av dem har egentligen kommit till skott. De har skjutit 3 skott sammanlagt. Tufft spel på de två som inte har fått en lugn stund. Istället så har Alvik gett lägena till de andra. Och det har ju inte fallit så väl ut. Dasicin på 9 skott, 6 och Kajsa Lundahl 4. Men det är faktiskt, hörni, alla som har producerat någonting i Alvik. Och det är ju ingenting som Kevin Taylor Lundgren kan vara särskilt nöjd med. Får se om man hittar på någonting nu i den andra halvleken. Lite snabbt bara, den andra matchen som spelas mellan Telge och Vätterbygden står 42-27 i hemmafavör. Och där lär Clara Lundqvist ha haft en stor föreställning med 22 gjorda poäng för sitt lag. Och här på den här planen är stora syster Anna poängbäst med 12. Det var väl kul. Båda syrorna visar framfötterna. Vi sparkar igång den andra halvleken. Och det gör vi genom att Ljunggren spelar in bollen till Anna Stern. Bollen spelas in till McCarville. Bravkadasic är lite för klåfingrig för foulen. Linda, ska vi se om hon lyckas skicka in 3, det gör hon ju. Bra Paula Julin som utökar ledningen till 44-19. Rättsman. Lundahl, ser vi hur de försvaret sjunker ihop när Lundahl får bollen. Hon försöker täppa in till skott och det blir varken hackat eller malet av det. Ja, det är väldigt tydligt vad Alvik försöker göra i sitt försvar. Det har de gjort väldigt framgångsrikt så här långt. Stern på nytt för Alvik. Skulle få en spinna med Carver, men hade hon redan tagit upp bollen. Då skickar hon in den till Julin som vänder ut och in på Pretzman. När vi har en mismatch-situation under korgen. Inga misstag av Paula Julin som har inlett med att göra andra halvlekens 5 första poäng. McCarville snor bollen. Spelar mellan benen till Anna Stern. Ja, det går det med. Får tillbaks bollen. Den över till Ljunggren. Kommer screenen. Så byter man i EOS. Och då har vi en mismatch där inne igen mellan Noaksson och Elin Ljunggren. Inga misstag den här gången heller. Ja, ska vi se om EOS får till någonting framåt nu då. Pressman egentligen. Äntligen ett skottläge och då sitter den ju där. När Anna Lundqvist är lite sen. Och det verkar som om det var lite oreda i Alviksförsvaret. Man var riktigt inte överens om vem som skulle göra vad. Lite uppgivet i oss nu när McCarville hittar Ljunggren under korgen. Enkla och billiga poäng. Skott. Ja,
väljer att attackera, men hjälpen fanns ju där från Alvik-spelarna. Det blev en jättebesvärlig situation för Lea Skott. Ofta lite typiskt för henne när hon vill för mycket. Titta här. Där sätter hon ner bollen. Ljung. Stern sträcker fram armen och även Ljunggren är beredd att hjälpa till där. Ja, men trots straffkast får de med sig. Skott. Och båda i. –26 poäng upp för Alvik som ser ut att i alla fall i det här läget segla mot en klar seger och hålla Eos bakom sig i tabellen. I så fall skulle det skilja 3 vinster mellan dem. Så går Skott igen. Försöker sig på en attack men kommer lite för långt utåt vänster ur balans. Ingen bra position, missar. Ja, man skulle önska att Skott valde sina lägen bättre. Hon är en kvick och atletisk spelare, men ja, jag tycker det blir lite för mycket av de där rusa en mot tre situationerna. Ljunggren för 3. Miss. Dasic till Skott. Skulle se vad hon kan göra. Och sen turn av Ljunggren. Den faulen är väl ingen som helst tvekan om. Skott får skjuta 2. Elin Ljunggren. För 6 på treorna satte de i första halvleken Alvik. Naturligtvis en bra siffra. Och när det gäller 3-poängsskyttet så har ju Alviks siffror som väntat gått upp när Martina Stålvant har kommit tillbaka och allt i bättre form. Skyttet bakom linjen saknades ju väldigt mycket för Alvik i början av säsongen då man fick spela väldigt mycket på sin storlek och gjorde det bra naturligtvis många gånger, men vi vet ju det. För att vinna de många matcher och för att vinna de stora matcherna så behöver man hot överallt. Inget lag kan vinna ett mästerskap utan ett bra 3-poängsskytte. Och där har det blivit klart bättre i Alvik. Alla Ylving får skjuta straffar. Det gör hon ju bra. Pressman med bollen. Här det ser ut som om Alvik sätter upp någon form av halvplanspress. Det blev inte mycket av den i alla fall. Skott. Ja, det där gör hon ju fint. Det är mera de lägena man vill se av Skott. Här är hon ju riktigt duktig. Hur de vänder ut och in på. Ja, det missar vi den situationen. Bara mera, inget fel på tekniken. Problem bakom rattarna här. Se om jag kan. Nu ska vi titta på den situationen. Titta när hon får bollen där nere i Skott. Då är hon en mot Jelin. Vänder in mot planen, vänder ner mot baslinjen och lägger 2 poäng. Det där ska Skott ägna sig åt. McCarville skjuter i alla fall 2. Ursäkta kladdet här med reprismaskiner och sådär, men det är inte så lätt här att sitta bakom spakarna. Kan ni veta. Och vi har biten. Stålvant är inne. Janell är inne för Eos. Stålvant försöker jaga in Skott i en dubbling på sidan, lyckas inte med det. Skott får iväg bollen till Noaksson. Han får en screen men är alldeles för långt ut i banan för att kunna göra någonting. Genell. Tillbaka till Noaksson.
Och äntligen lossnar det för Louise Noaksson också. Louise Noaksson. Skjuter i sina första poäng faktiskt i matchen. Nu jagar hon Stern här för glatta livet. Bra försvarsspelare är hon ju, Noaksson. McCarville såg en passning som ingen annan såg. Och speciellt inte Matilda Stålvant. Hon inte alls var med på det. Ja, det gäller ju när man spelar med såna här bra passningsspelare och ursäkta, stora passningsspelare som Dasic och McCarville att det tar ett tag att lära sig det där, att spela med dem, se hur de tänker, hur de passar samtidigt som Martina Stålvand skickar in en ny trea. Ja, kul att se att Martina Stålvand på allvar är tillbaka och framförallt med sitt fina skytte. Bidrar ju med en massa annat också gör hon ju Stålvand, men som vi sa, har höjt nivån betänkligt på skyttet i sitt lag. Nu har vi byten igen. Dags för unga Durva att komma in på planen igen. Stern. Går runt screenen från Ljunggren och så har vi en fin pick and roll. Lyfta på den. Här kommer... Ja, vi ska inte kolla på den nu när spelet pågår. Skott på bollen. Se om vi kan spela upp den där i Alvik. Det är Janelle McCarville, hennes tredje foul. Ja, vi pratade ju om, eller jag pratade ju om Anna Lundqvist och att hon bara blev kvar 2 år på college. Det passar ju inte för alla. Många som återvänder, men det är naturligtvis ännu fler som stannar kvar där borta och följer sina år. Anna Lundqvist beskrev i en intervju den här basketen som en berg- och dalbana. Man visste aldrig hur mycket speltid man skulle få. Coachen intalar dem alltid att ge allt och förvänta inget tillbaka. Apropå att kämpa om minuterna på planen. Det är lite annat tänkande på andra sidan Atlanten samtidigt som Elin Ljunggren skickar in i trea. Nu kör hon ut på Durba. Bollen går in till Dasic som har Carla Bress emot sig, nummer 15 som har kommit in. Och inga misstag av Dasic i den mot den situationen. Ljunggren igen. Lundqvist. Det är klart att hon postar upp det där direkt till Elin Ljunggren när hon har Tryggelsson i ryggen. Skott i baslinjen. Durva. Dasic väljer att skjuta. Lundqvist i turen. Tre och en halv minut kvar. Tredje kvarten, betryggande ledning för Alvik när Martina Stålvant attackerar mot unga Durva. Får inte i bollen, men blir förstås belönad med 2 stycken straffkast från linjen när Durva är lite för hårdhänt. Inte alls det. Lundahl returen. Pressman ropar i spelet. Durva hämtar. Janelle. Och så kommer Pressman runt screenerna. Men Lundqvist är med på noten. Den där bra försvar igen. Alvik tar bollen.
kolla på den där första situationen. Vilket bra jobb de gör där i Alvik. Pressman alltså på vänstersidan här nu, och i det här spelet ska hon springa längs baslinjen och få en screen där nere från skott. Och det gör hon här. Men Lundqvist är med på noterna och snabbt ute. Täcker upp henne så att hon inte hinner skjuta. Bra gjort av Lundqvist. Och det här spelet har de ju naturligtvis koll på i Alvikslägret. Vi har timeout, och det här med college, hörni, det är ju intressant. Vi har ju drygt 40 svenskor som spelar på college den här säsongen. 17 av dem spelar i såna här, i division 1-skolor, alltså den högsta nivån i USA, som innehåller 350 lag, 351 faktiskt. Vi har väl ingen sån här superstjärna där borta individuellt sett. Kanske det är Regan McGarity som går bäst att spela i Virginia Tech. Men vi har ju Sandra Darling som spelar på Marquette. Och Adriana Camber för Iowa State. Som är med i två riktigt bra lag, rankade alltså bland de 10-12 bästa i hela landet. Svenskarna har väl inga jätteframträdande roller, men bara att få vara med på den nivån i ett sånt lag är ju enastående. Och college är som sagt en fantastisk möjlighet för många. Gratis utbildning, en ny erfarenhet, en annan basket. Det passar inte alla. Vi har kommit tillbaka. Nu gjorde ju Anna Lundqvist. Gjorde en gång i världen Sally Cabengano i Södertälje. Louise Skyttevall kom tillbaka i år. Amanda Saui gjorde ju bara en och en halv säsong i stort sett, om jag minns rätt, innan hon då klev över till WNBA. Men många utnyttjar det. Och det är ju skojigt förstås. Inte minst för dem. Unga spelarna. Som sagt, är det Ljunggren? Ljunggren gör nya poäng från straffkastlinjen i en match som ser ut att vara avgjord. Där försöker de jaga in skott i en dubbling igen. Hon krånglar sig ur den, gör hon Trygghetsson. Ioannidis har beordrat fram lite dubblingar där. En form av halvplanspress för att ha någonting sen, senare under säsongen. Träna på det här. Och det ska man väl göra i en sån här match där man har ett rejält grepp om det med över 30 poäng. Press med bollen. Spelar tillbaka till Stern. Släpper ut till Lundqvist. Får vi en ny trea? Nej, Bres kommer inte åt returen heller. Den tas av Lundahl. Och här har vi ju Vendela Jenell. Lyckas inte för skott. Trygghetsson spelar tillbaks bollen till Lundahl som missar. Men den returen fångas upp av Biaskott. Och där åker Anna Lundqvist naturligtvis på en foul, en offensiv, när hon viftar lite för mycket offensiv i den situationen foul. När hon blir pressad av Jenell. Titta här, det blir ingen tvekan om den. Bort med dig. Så, med två gånger till och med armen. Man inte göra. Som bara har åstadkommit 35 poäng så här långt i matchen, och det är naturligtvis ingenting som man är nöjd med. Pressman är uppvaktad, skjuter i alla fall, missar. Får inte den där Ron Pressman som annars är en väldigt snabb skytt, en av de allra snabbaste i den här ligan. Kanske den som är snabbast av alla på att skjuta, räknat från den. Räknat alltså från det att man startar skottrörelsen tills man har släppt bollen. Calabres får ta ett skott, nu tyckas med det. Och så är Lundqvist lite för het igen. Men företagsam är hon ju definitivt idag, Anna Lundqvist. 12 poäng så här långt. Ljunggren har seglat upp som den bästa poängplockaren i Alvik så här långt med 21 dock. Kommer Paula Julin tillbaka, så gör också Ljungkrantz.
Rez får vara kvar på plan. Amanda Tibenius är inne nummer 7 för Alvik. Jorva kommer med i poängprotokollet. Med det straffkastet och sätter även det andra bra gjort av Jorva. Felicia Jorva. Spelarna ligger på lite mera nu. Lite tuffare i försvaret. Slarvigt av Alvik, men pressen lönar sig från Eos. Där har vi Genell som trycker i en trena. Trea. Får se om det ger lite blodad tand till Eos-spelarna som är på som iglar igen. Den här gången lite för mycket av Ida Fredsman dock. Och lagfoul har vi ju för bortalaget, vilket betyder 2 straffkast. Det är ju alltid så efter 5 foul i en period. Efter det får man 2 straffkast på alla foul. Dock är offensiva. Däremot räknas de offensiva in i de här 5 lagfoulen. En misstag av Julin. Vi får inte riktigt till de där dubblingarna, lyckas inte styra ut spelarna på sidorna som man behöver göra. Rättsman gör i alla fall en fin ut. Får en spin av Kajsa Lundahl, kommer runt den. Och där är ju Paula Julin lite sen som vi ser. Ja, fokuseringen är väl inte 100%ig i Alvik-lägret nu efter den här stora ledningen. Nu då Karla Bress. Ja, hon missar den också. Och där är det sista som händer i den tredje kvarten. 25 upp för Alvik. 67. 42. Står det. Ja, det är väl inte så mycket att göra för Kevin Taylor Lundgren längre. Kanske försöka öva på några saker som man tycker man behöver göra inför fortsättningen. Spela runt laget, ge lite tjejerna lite mer erfarenhet. Men försöka hålla fokuseringen naturligtvis och intensiteten uppe. Det är också en bra sak att träna på. Vi pratade lite om den ena profilen, Anna Lundqvist. Den andra, Dubravka Dasic i bortalaget. Hon spelade förra säsongen i italienska Napoli. Har ju varit proffs väldigt länge, Dasic, sedan 2003. I många fina klubbar, och som Dynamo Moskva, Ros Casares en gång i världen, Besiktas. Spelade till Turkiet. Mycket erfarenheter och meriter, har ju flera cup- och ligatitlar i olika länder, har spelat Eurocup, Euroleague. Även ett antal matcher i det italienska landslaget har hon Dasic. Lyckades få henne till EOS genom att ordna ett jobb åt henne i Malmö. Lär vara utbildad tandtekniker Dasic. Sysslar med sitt jobb där i sidan av basketen, och vi får väl se då om det blir ett permanent tillstånd så att Dasic fortsätter att spela i EOS och kanske till och med avrundar sin karriär nere i Skåne. Hon har hunnit bli 34 år. McCarr vill in och gör ett par minuter till när Kretzman i alla fall springer i en tvåa. Bra teknik av Kretzman. Bra känsla har hon ju i händerna. Lundqvist med bollen. McCarville passar henne. McCarville får tillbaka bollen. Tittar efter en passning. Lättar in den till Julin. Tillbaks den. Vad gör vi nu då? Tillbaka till Julin igen. Som går mot Lundahl. Och Amanda Tibenius var det som gjorde 2 poäng mot Kajsa Lundahl. Som också är en av de som har gått på college. Tivenius nummer 7. Cal State gick hon ju på. Och sen på Nova i Florida. Visst är efter 2 år. Det är inte ovanligt att så sker. Fall på nummer 9 i EOS.
oavsett man byter college. Och några vill ju att gå på det som kallas för junior college, där man som bara är tvååriga helt enkelt. Och en del av de spelarna de fortsätter efter de två åren då till ett fyraårigt college, som är det allra vanligaste. Paula Julin visar vägen. 70 har vi nu för Alvik. 44, 71 till och med. 44 för Eos. Resman av bollen hittar Lundahl, som inte hittar korgen. Här kommer returen. Lundqvist släpper till McCarville. Försöker gå baklinjen där Kajsa Lundahl försöker täppa upp. Det blir en total konfrontation förstås. Faulen hamnar på Kajsa Lundahl. McCarville har lite kul åt det. Skiljer några kilo mellan de där två damerna, så det är inte så konstigt att det var Kajsa som ramlade i golvet. Och så samma grej igen, och så släpper hon in bollen. McCarville jättesnyggt till Anna Lundqvist, som var med på den men var inte tillräckligt bra balans för att kunna göra någonting bra av den situationen. Bollen slarvas ut av Eos och det är McCarville som gör då inkastet. Då går hon hela vägen runt korgen, eller runt McCarville. Julin får till slut bollen och så hittar hon Hanna Lundqvist. Bra spelat. Får Eos försvaret ur balans, ur position. Lundahl och så ner med bollen i golvet. Ljungkrantz likadant, och så får vi ta upp den då. Lundahl. Försöker se på en bakåt löp där, det går inte alls. Tyvärr. 30 poängs överläge nu för Alvik. Taylor Lundgren byter manskap igen. In med skott, in med Dasic. Och Noaksson. Lundahl får lunka av och sätta sig på bänken en stund. Hultin är kvar vid inkastet. Ja, domaren är fattig, har någon överläggning med sekretariatet. Jag vet inte vad den handlar om just nu, men klartecken ger vi i alla fall. Delar vi på. Det har varit någonting med klockan. 14 sekunder i alla fall kvar på anfallet. Men skott har bollen. Och så trycker sig skott in igen. Den här gången får de med sig faulen. Nummer 7 Tivenius. Drabbas av den faulen. Två kast för skott. Lea Skott som är väl en medelmåttig straffkastskytt. Det här var sämre än medelmåttigt, men 3-4 brukar han sätta normalt. Den här gången blev det inte någon. McCarville fadar bort. Julin returen när McCarville missar. Inte till Benius. Med en tuff spelare. Använder kroppen. För att trycka undan motståndaren. Får dock inte i bollen. Skott. Hultin missar. Inte rädda att ta sina lägen i alla fall, Leo tjejerna. Bort tre stern. Lundqvist ska ha bollen där, ja.
Sen när Tibenius försöker göra en backdoor så är Ljungkrantz där och nästan håller i henne. I alla fall är det någonting med händerna där som föranleder en avblåsning. Det är foul förstås. Grön får bollen på straffkastlinjen. Tiven är där och fysiskt krigar som de är så bra på. Får också den returen men blir avlåst. Stegfäll. Stegfäll minns han. Här kommer skott upp med bollen. Ja, Eos har ju ingen sån här utpräglad point guard. När Ljungkrantz tar bollen till korgen. Den delar ju på ansvaret. Flera spelare Eos. Men ingen sån här utpräglad som alltid ska ha bollen när man kommer upp med den och som ska fördela bollarna. Hultin är lite för ivrig. Visar i alla fall vilja och intensitet i den situationen. Men fall blir det. Ja, skott kommer ner och hjälper till lite. Ja, lyckas peta undan bollen för Stålvant där. Får inte Noaksson. Då har vi Hultin igen. Noaksson väljer att skjuta tre. Dasic plockar åt sig returen. Ja visst, hur kunde jag missa? Hon tittar högt upp i taket, Dasic. Det är klart hon ska sätta den. Inte högsta fokus från alla håll nu. Matchen spelas väl egentligen prickskyldigast av. Jätteledning när Martina Stålvang tänkte sig att göra en riktigt fiffig passning ner till Anna Lundqvist som kom på baslinjen. Men det gick ju inte alls vägen. Noaksson spelar in den när vi har lite dryga 5,5 minut kvar av den här matchen. En stor, stor ledning för hemmalaget Alvik som avgjorde den här matchen väldigt tidigt. Ljunggren, skott jobbar tillbaka visserligen, men två fall. Nummer 12 i EOS, Lia Skott. En mäktig 30-poängsledning alltså för Alvik. Och det är ju förstås avgjort sedan länge. Mycket straffkastmissar nu. Julin missar båda när skott kommer springande. Springer rakt förbi och delvis mot Gillin. Det blir en kroppskontakt. Det blir två poäng. Det blir ett bonuskast. I Alvik, kapten Paula Gillin. Lia Skott gör två poäng och får ett bonuskast. Ja, det här blev ju en lite annorlunda match än vad vi hade tänkt oss med EOS fina facit på sistone. Så hade vi väl kanske hoppats på en jämnare och tätare tillställning. Till och med en ja, rent av en EOS-seger, vilket man naturligtvis gick för EOS. Alla lag försöker ju alltid vinna alla matcher. Men så blev det inte idag. Vi ville annat. Och Ioannidis är förstås nöjd med det här. Det har varit lite knackigt för hans lag på senare tid. Och vi pratar ju om de här skadebekymren som Alvik har haft. De har haft sin beskärda del och har det fortfarande. EOS har ju faktiskt lyckats hålla sin trupp ganska skadefri. Eller egentligen helt skadefri. Men det finns ju ett par spelare som EOS inte har ens kunnat få in i spel den här säsongen. Och som inte har kunnat tillföra någonting. Den ena är ju Matilda Idrén.
kunna göra det. Södertäljetjejen som har bott nere i Lund och loggat där ett par år nu. Hon har ju länge dragits med en svårläkt inflammation i en sena eller bara på baksidan av det ena knät. Jag tror inte ens Södren spelade någonting förra året. Skulle kunna hända att de kommer tillbaka den här säsongen, men det är väl kanske ingenting man räknar med i EOS. Tråkigt för Edrén som alltså har varit borta väldigt länge. Den andra är ju Louis Angel. Som tidigare spelar i Alvik som har haft mycket ryggskador och dras med bland annat med plågas av diskbråck. Och EOS räknar man definitivt inte med att Angel ska kunna komma tillbaka det här spelåret. Vi får väl se om karriären fortsätter för Louis Angel. Som inte är en EOS-spelare från början. Faktiskt. Hon är från Skåne, men inte för EOS. Nu kommer jag inte precis ihåg exakt vilken klubb hon kommer ifrån, men det är som sagt inte EOS. Däremot har hon ju spelat där tidigare innan hon flyttade till Alvik. Spelet är igång. Vi har 4,5 minuter kvar. Anna Sterna bollen. Och tredje syster Lundqvist har kommit in för Alvik, nämligen Frida. Sex år gammal nu. Det är väl Frida Lundqvist första säsong i Svenska Basketligan. Hon har ju spelat ettan tidigare. Både med Alvik och Frishuset faktiskt. Ljunggren springer upp med bollen till Stålvant. Stern till Ljunggren. Ut till just Lundqvist som missar den trean. Gott för EOS. Ånäs är in också. Hultin får spela igen. Lite stillastående när Skott satsar på en trea. Den returen tar Ljunggren. Snabbt upp med bollen för Alvik. Stålvant. Palla Julin. Där kunde nog Stålvant mycket väl ha fått en offensiv foul när hon ger Skott en armbåge. Det efterlyser Skott. Ingen åtgärd dock den här gången från domarna. Drasic bollen. Novaksson går runt henne för att få den. Drasic skjuter, missar. Det är ett spel som man ofta använder i EOS. Man spelar in bollen till Dasic och så springer man runt henne och kattar ner mot korgen. Ibland är det två spelare som gör det. Split the post. Det är väl ett namn på den typen av spel. Man splittar alltså på den här stora inside-spelaren som man har sett bollen till. Så när får Stålvant händerna på den, men den går ut över sidlinjen. Den grekiska coachen. Ioannidis längst ner i bild. Ramar om Frida Lundqvist som inte får göra så många inhopp, men här kom ett. Och det var ju verkligen läge att göra det med nästan 30 poängs överläge för hans lag. Ioannidis som gör sitt första år i Alvik coachade ju AIK förra året under deras hittills första och enda år då i Svenska Basketligan dagen. De valde ju att inte fortsätta spela i ligan. Lite Hawaii-spel här. Ljunggren bestämmer sig för att ta bollen till korgen och det gör hon med stor framgång. 2 nya poäng för Ljunggren. 23 poäng nu. Första foul. 1:57 kvar på matchen.
vi gör ytterligare några byten. Amanda Tivenius kommer in och så får Urva Felicia göra ännu ett litet pass. Om någon landslagsspelare är hon ju Durva. Kip Rason spelat i U16 och U18. Var med i somras och vann B-gruppen. Det är en kul merit för de svenska tjejerna. Du spelar alltså i A-gruppen. 16 lag är ju, spelar ju i första divisionerna i Europa. Carville med en sån där patenterad bakom ryggenpassning igen, letade efter Tivenius. Gick inte bra denna gång. Lundqvist för tre. Ring, ring och ut, och där var 24 sekunders periodens slut för Alvik. Den tid man har på sig att komma till skott från det att man har kontroll över bollen. Durva för Eos. Fridgetsson och Ånäs är i spel också när Fridgetsson skjuter sitt snabba skott. Hon sätter den dock inte den här gången. Istället bollen in till Carville. Ser Tivenius här på andra sidan. Ny miss av Lundqvist. Och nu tar jag hand om det här själv, tänker Janelle McCarville, den meriterade amerikanskan. Hon gör sitt tredje år i Sverige. Två säsonger blev det ju i Alvik. En och en halv rättare sagt i Alvik. Kom ju överraskande hit och hjälpte Alvik, förlåt AIK, att ta upp sig. Ta sig upp i ligan. Har ju mycket kontakter i Sverige med Carville. Tids bra här. Inte minst flera spelare. Hon spelar ju med Khadija Andersson på college en gång i världen. Och har ju också många gånger haft kontakt med Anders Herr som var dåvarande coach i AIK. Men det är en annan historia. Den här matchen är slut. 81-50 slutar den. En match som Alvik avgjorde väldigt tidigt. Hade en betryggande ledning redan i halvtid. De grundlade den med ett riktigt bra försvar där man tog udden av EOs stora hot. Och framförallt hoten i trepoängsskyttet i form av Ida Tryggetsson och Louise Novaksson som inte fick en lugn stund. I alla fall inte i början av matchen. Sen släppte ju lite Alvik lite grann på graserna och började byta runt i laget. Men en stabil seger för Alvik. 81-50. I den andra matchen blev det till slut så att Helge vann med 20 poäng. 74-54 mot Vätterbygden. Och vi ska bara konkludera från våran match med att säga att Elin Ljunggren blev den som producerade mest i hemmalaget. Hon svarade för 23. Ståhl vann 15 och likadant för Anna Lundqvist, våran profil. Dubbel-dubbel för Ljunggren blev det eftersom hon tog också 10 returer. Lea Skott kom till slut upp på 15 och vår profil Dubravka Dasic satte 14 poäng och även hon en dubbel-dubbel eftersom hon nådde upp till 12 returer. Ja, det var fina matcher av våra profiler och vi får gratulera Alvik till en ny seger.
Där kom de ju tillbaka ordentligt och visade ett fint självförtroende och en bra gameplan av Ioannidis, får man väl säga. Den här gången gick det inte vägen för Kevin Taylor och hans gäng. De får ta nya tag. Vi tackar för idag. Vi återkommer i morgon med tre nya matcher. Ni är välkomna tillbaka då. Som ni vet sänds ju alla matcher här på Sportsground. Då tackar vi för idag. Tapio heter jag som har pratat här, men jag har inte varit ensam. Emil Dahlqvist har fotograferat den här matchen. Varit kameraman på plats. Och så har vi ju Tobias Landström som just den här dagen fick sköta både grafik och vara sändningstekniker. Han har haft fullt upp för att förmedla den här matchen till er. Vi tackar för oss för idag, hörni. Välkomna åter. Sändningen presenteras av